Den är hungrig, den är målinriktad och den är absolut inte rädd för människor. Så jätteutten bryr sig inte ett dugg om att det är folk ombord när de ska ha ett gratis skrovmål. Och inför de skrattande fiskarna på den brasilianska floden sätter den i sig deras fångst. Men det var nog lika klokt att låta krabaten äta sig mätt. För jätteuttrar är ungefär 2 meter långa, med svansen inräknad. Tyvärr finns det högst 5000 jätteuttrar kvar i världen. Så då är det ju inte mer än rätt att bjuda till när man har turen att få komma så här nära. Olha só. Vai descer na água que eu ganho.